spelar ingen roll om solen skiner. Jag hoppas kunna sprida glada miner. Det spelar ingen roll om det regnar och åskar. Dags för en ny video av Pokémon Oscar. Hejsan allihopa och välkomna ska ni vara till Pokémonmästarna. Det är Pokémon Oscar här igen och idag tänkte jag köra en liten snabb opening av 3 stycken Evolutions Boosters. Hell yeah! Vi ska alltså ta och öppna 3 stycken Evolution Booster Packs och vi tar och börjar med en gång med Primus favorit, Raichu. Vi börjar med en Voltorb, Magnemite, Caterpie, Rattata, Charmander, nice, Charizard Spirit Link, coolt. Metapod, Venusaur Spirit Link, Reverse Holo Magmar och en Non-Holo Starmie. Fortsätter med Venusaur-packet. Nidoran, Seal, Diglett, Poliwag, Sandshrew, Koffing, Machoke, Double Colorless Energy, Reverse Holo Nidoran och en Non-Holo Farfetch'd. Då ska vi se, sista packet nu då. Blastoise, kom igen, ge mig tur. Men herregud, en till Nidoran. Det är ju inte sant. Okej, då hoppas vi på en holo här nu då, eller någonting ännu häftigare. Nidoran, Seal, Diglett, Poliwag, bara dubbletter, Sandshrew, Machoke, Double Colorless Energy, Charizard Spirit Link. Det här första kortet som inte var dubblett. Reverse Holo Charmeleon och... Oh, nice! Mega Slowbro EX. Det är ju faktiskt ett kort jag saknar och faktiskt ville ha. Riktigt nice, kul. Kul att få avsluta med ett roligt kort i alla fall. Nej, men det var faktiskt allt för den här gången. Det här var en väldigt kort video, men jag hoppas att ni tyckte om den ändå. Ha det gott och så hörs vi i nästa video. Hej då! Det spelar ingen roll om solen skiner. Jag hoppas kunna sprida glada miner. Det spelar ingen roll om det regnar och åskar. Dags för en ny video av Pokémon Oscar.